på Montevideo. Fattar ni hur nice vi kommer ha det? Nu spelar vi klart. Måste du också göra spel? Aj, ja, men vi ska dra av sådana där naglar om du kan använda dem till någonting. Det är det fulaste jag någonsin har sett. Lämna mig med de här två idioterna, jag ber dig, jag ber dig. Vid nästa hyra ska du ha gjort något åt ditt liv, eller så håller du dig borta. Inte konstigt att pappa lämnade dig. Vem fan vill vara med dig? Berätta då, hur vi ska fixa de sista cashen så att vi kan dra härifrån. 10 av 10. Du har långt kvar. Du är exakt samma skit som oss, förstår du? Hallå? Skämtar du med mig? Fucking äckliga jävla fitta. Okay. Tror inte jag vet vad du håller på. All right. Gå härifrån! Shoulder to shoulder, I know it could be easy, yeah. Now keep your head up, talk to me, I know it could be easy, yeah. What would the world be if we let it be just fine? What would a smile be? Not a tear sometimes.